vi hade på middag i våran koja för en massa år sedan. Vi hade en kille. Tarzan, ja! Följ nu med till djungeln på en jättefest. Det blir i hålls fred och fär, själva Tarzan han är hedersgäster. Fantomen serverar och guran stor som kom för oss. Snart kommer Jane och Diana och Trasan, han har lovat trolla för oss en dag. Vi har Tarzan på middag idag. Han verkar att må ganska bra. Sjöng med då! Vi har Tarzan på middag idag. Han verkar att må ganska bra. Och nu så landar fem lianen, Tarzan är med. Så nu kan festen börja, varsågod slå er ner. Första rätten vi får, det blir nog riktigt gott. Fattiga riddare som i rövans från ett slott. Kom in i alla bra, kom! Vi har Tarzan på middag idag. Han verkar att må ganska bra. Nu får bara ni sjunga, ni vill ha det bra, kom! Vi har Tarzan på middag idag. Han verkar att må ganska bra. Kommer ni med solo? Från en båt som inte kom fram. Sedan börjar dansen vara natten lång. Till oss här i Hultsfred och till Tarzans vrålande sång. Ja! Vi har Tarzan på middag idag. Kommer det något läskigt? Yeah, so.
det sa jag ett djungelvrål, alltså i det här leder ju ingenting, va? Riktigt djungelvrål, är fadre! En gång till ännu högre, ett, två, tre! Dörren öppnas på raketen.
kommandot kommer ut. Nu sköter vi den här planeten så eländet kan få något slut. Är det mera? Ja! Banankontakt är min takt, banankontakt är din takt och din kontakt är min takt och min kontakt är din takt. Banankontakt är vår takt och vår kontakt är er takt och samma takt är tre takt och er kontakt är vår takt. Banankontakt, banankontakt, banankontakt. Han ser dig glader. Vininis, bananas, bambas, karambas, poderos, sombreros, kangas, pedangas. Carambas, boleros, sombreros, cangas, catangas. Det är ett skimmer över staden, ett klokt och vackert gulgult ljus. Man har kontakt av tredje graden med frid och glädje i vårt hus. Är det mera? Banankontakt är min takt, banankontakt är din takt och din kontakt är min takt och min kontakt är din takt. Banankontakt är vår takt och vår kontakt är er takt. Samma takt är tre takt och er kontakt är vår takt. Banankontakt är min takt och min kontakt är din takt och din kontakt är min takt och min kontakt är din takt. Banankontakt är vår takt och vår kontakt är er takt. Samma takt är tre takt och er kontakt är vår takt. Banankontakt, banankontakt, banankontakt. Av tredje klart.
Nej, redaktör, inga sådana där vitsar, det går inte.